Bingolotto presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Audio och video, hemelektronik i butik och på nätet. Och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet. Vår programledare Janne Bylund. Hej och välkomna till Bingolotto. Ja, julen närmar sig verkligen med stormsteg. Vi har haft översvämningar på Bingolotto faktiskt nere i de nedre regionerna. Så om det luktar mögel där hemma så, ja, jag ber så mycket om ursäkt. Men den här kvällen kommer vi vara mer generös än någonsin här på Bingolotto. Vi ska nämligen låta ut det hjulet stannar på ikväll till någon lycklig vinnare där hemma som har en Bingolotto. Så ni där hemma som sitter med en Bingolotto, ni har chans på 3 miljoner kronor. Och ni kanske såg Nobelfesten igår också. Visste ni det att genom århundraden så är det 29 svenskar som har vunnit Nobelpriset. Här på Bingolotto så har vi ungefär 30 000 vinnare varje vecka. Det är lite skillnad det. Och så slipper ni titta på gamla gubbar som käkar mat med kungen. För här spelar vi bingo och på scenen så har vi Amy Diamond! Och det är så mycket bättre på så många sätt. Hur är julen för dig? Den är jättebra. Den är det? Ja. Mycket att göra? Ja, ganska mycket. Jag har en ganska stor familj så att det blir mycket att tänka på vem, vad man ska köpa till vem och sådär. Aha. Ja. Ja, ja. Men ni gör inte sådana här julklappslek att ni köper en klapp och sen får man välja en, utan det är många klappar till alla. Ja, det blir mycket till alla. Så vi firar ganska mycket bara familj med mamma, pappa och sen alla mina syskon. Så. Mm. Ja. I övrigt i jul? Ska du sjunga någonting? Någonting? Ja, jag sjunger lite på olika julkonserter och sånt där och lite egna signeringsturné och lite sådär. Så det är jättekul. Det är roligt med jullåtar. Spännande. Kul att du är här. Du ska få tända. Det är tredje advent. Så att vi tänkte att du får vara våran, ja, vad heter det? Ljuständerska. Ljuständerska, ja. Hoppas jag. Ljusbringare. Jag måste ta i. Yes. Okej. Okay. Åh, nu skakar. Ja, precis. Nu, det är viktigt det här. Det är viktigt. Tack så mycket. Jag låste nästan ute. Oj, så. Oj då. Du får komma tillbaka och göra det 3 gånger. Tack så mycket. Vi kommer höra mer av dig senare när du sjunger jullåtar. Och på vid miljonhjulet så har vi 5 fantastiska föreningar också som ska spela vid miljonhjulet. John Ullvåg, kassör i Sollefteå hockeyklubb som bildades 1977 och har i sin verksamhet över 400 medlemmar i allt från skridskoskola upp till elitlag som för närvarande huserar i division 1. Tony Hjärtstrand från IFK Kungälv. Föreningen har sedan 1939 arbetat för att främja bandykulturen och har idag 200 medlemmar. IFK Kungälv håller skridskoskola för de allra minsta och har A-laget i elitserien för 30:e gången. Bengt Levin, ledare och bordtennisklubben Rekords urgamle dräng. BTK Rekord bildades 1936 och är en av Sveriges största bordtennisföreningar med 450 medlemmar och en bred ungdomsverksamhet. Nina Lodin är kassör i Matfors Ryttarförenings ungdomssektion. Föreningen har 200 medlemmar och firar i år 40-årsjubileum. De bedriver bland annat ridskola 5 dagar i veckan och flera populära tävlingar. Matilda Gärdesmed, elitsimmare i Värnamo simsällskap som grundades 1932. Med 60 tävlingssimmare och 250 barn i simskola bedriver man verksamhet hela vägen ifrån babysim till elitsatsningar. Ja, hjärtligt välkommen. Tony, ni är fler medlemmar än 200 stycken. Ja, tack. Det är vi 500. Är vi. Ni är 500. Ja. Det ökar hela tiden. Ja, absolut. Det är så när bandysäsongen har kört igång. Ja, ni ska vara hjärtligt välkomna i alla fall. Vi ska spela och få se vem som ska få snurra på miljonhjulet. Få äran att förhoppningsvis ge bort 3 miljoner till någon lycklig vinnare där hemma. 3 av er kommer att få bingo under kvällen. Sen ska ni spela finalspelet och därifrån kommer utkristallisera sig en vinnare som kommer att stanna på hjulet. Stort lycka till och lycka till ni där hemma också. Och jag hävdar och vidhåller fortfarande att Nobelpriset borde utses genom att vinnarna får spela Färgfemman till exempel.
Eller att kungen snurrar på miljonhjulet och så får man se vad man vinner för någonting. Men vi får väl ta upp den diskussionen så småningom. Nu kan ni i alla fall vinna det här i ettans bingo. Du kan själv välja vinsten för 50 000 kronor om du duttar rätt i ettans bingo. För en inredningssugne ligger även heminredning bland raderna. Eller vad sägs som att fräscha upp vitvarorna i köket till ett värde av 15 000 kronor. Restörsten kan släckas med hjälp av en resa till öriket Kap Verde utanför Afrikas kust för 25 000 kronor. Storvinsten är en Volvo S60 D3 Momentum värd 330 500 kronor. Brum brum! Ja, brum brum. Det här, så här ser lotten ut vi spelar på ikväll. Och jag tycker vi stannar första siffran på en gång. Niklas 42, 42. Olof 66, 66. Gustav 59, 59. Bertil 14, 14. Olof 74, 74. Ivar 16, 16. Bertil 10, 1-0. Ivar 19, 1-9. Gustav 54, 5-4. Niklas 33, 3-3. Ivar 25, 2-5. Ser ni lite grann av det ni kan vinna i ettans bingo? Kap Verde har annat klimat än vad vi har. Niklas 35, 3-5. Heminredning. Olof 70, 7-0. Vitvaror och en knallröd bil också. Gustav 52, 5-2. Bertil 12, 1-2. Gustav 55, 5-5. Åh, det är Ingrid. Du vann förra... Halloj! Du vann förra veckan. Och så bjöd jag in, det var kul att du kunde komma. Bertil 7, enkel 7a. Olof 65, 6-5. Ivar 23, 2-3. Gustav 49, 4-9. Ivar 17, 1-7. Och julkalendern kan du vinna. Vem fick bingo? Det var Bengt. Yeah. Stort grattis. Då har du tagit vidare till finalspelet. Men vi fortsätter snurra några siffror. Och nu är det bingo runt om här i lokalerna. Det är bra det. Olof 68, 6-8.
Niklas 31. 3-1. Sådär, då blev det bingo. Stort grattis Bengt, du har tagit dig vidare till finalspelet. Stort grattis ni där hemma också som har fått bingo. Passa på och ring in nu på 099 432 32. Vi har fulladdade färgfemmer, vi har tolvan och vi har fritidsresan. Sen har vi en del godbitar, en del resor bakom de andra luckorna och heminredning och annat. Vad jag vet. 099 432 32. Tack så mycket, föreningarna. Varsågod och ta en plats i soffan så träffar vi er lite senare. För nu är det nämligen dags att vi kan vinna den här saken. Vi ska se så att där. Nu ska jag låta ut 50 stycken digitalkameror nämligen. 50 stycken. 50 vinnare alltså kan ringa in på 099 315 80. Så kan ni få en digitalkamera och jag skickar med en fotobok också. Ni får givetvis ta vilka bilder ni vill, självklart. Men jag har tagit bilder på mig själv och en julbock och så på färgfemman. Men 50 stycken vinnare på en digital kamera. Så ring in på 099 315 80 var det va? Jajamän. Men nu, som sångerska slog hon igenom som 12-åring. Sen har vi sett henne som programledare, skådespelare, utbildad frisör och kommer med en jultidning. Vad kan hon inte? Men här är hon hos oss, Amy Diamond. Ljusare igen.
kyssar igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Tänd ett ljus för jordens barn. Tack så mycket, Amy Diamond. Nu ska vi se om vi har några vinnare i ettans bingo. Hallå, hallå. Ja, hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Gunnel Jansson. Och ringer ifrån? Bergeforsen. Bergeforsen som ligger... Ja, 2 mil utanför Sundsvall. Ja, men det är Sundsvall. Hjärtligt välkommen. Ja. Då ska du få välja en lucka av mig. Jag kan ta en 7. Du kan ta en 7, det tycker jag absolut. Då markerar vi den. Mm. Du är prenumerant, har jag i mitt öra. Ja. Vilka stödjer du då? Bergeforsens sportklubb. Som sysslar med alla sorters idrotter, eller? Nej, det är nog mest skidor. Ah, det är skidor. Har ni fått snö än då? Ja, lite grann. Lite grann. Ja, igår regnade det mest. Okej, Gunnel, då ska vi ta och kika vad som döljer sig bakom lucka nummer 7. Ja. Där, hästen vann du, Gunnel. Nu blir det spännande, förstår du. Så här, jag hoppas att du ser på tv-bilden att du ska välja en häst. A, B eller C, eller C, B eller A. Och så ska du gissa vem som av dem som kommer först i mål. Och väljer du vinnaren, då får du 50 000 kronor. Om din häst kommer tvåa så får du 25 000 kronor. Och kommer den på tredje plats så får du 10 000 kronor. Ja. Vilken häst väljer du? Vi kan ta B. Vi tar B som i Bertil. Mm. Då rullar vi igång filmen och ser. Men övertaget, han jagas av nummer 1 Marsland. Långt ut i banan kommer nummer 8 Brioni, men det är väl för sent. Nummer 6 Bini MM eller 1 Marsland eller 8 Brioni. 6-1 eller 8. Det är 6 Bini MM som vinner för Johnny Takter. Oj, oj, oj. En snygg insats av A-hästen Bini MM och Johnny Takter. Marsland, B-hästen 2 och Brioni, häst C 3. B, det var alltså 25 000 kronor, Gunnel, i alla fall. Ja, men tack. Och så skickar jag med ett spelsystem som det kallas för 5 000 kronor också. Så kan du se hur hästarna springer nästa helg, om jag har förstått saken rätt. Ja, just det. Stort grattis, Gullen. Tack så mycket för att du ringde. Hej då. Hej då. Vem har vi med oss nu? Hallå, hallå. Hallå, San. Det var Camilla Johansson. Hej, San. Vad glad vi var då. Ja. Vart ringer du ifrån? Jag ringer från Ullared. Åh, vad härligt. Där är man väl alltid glad. Jajamän. Härligt att höra. Du ska få välja en siffra av mig. Ja. Vilken tar du? Alla siffror utom 7. Nummer 8 har vi bestämt oss för. Det har vi. Och vilka är vi då? Det är min familj. Okej, hur många är ni? Vi är min sambo och 2 barn. Ja, ja. Spännande, spännande. Då ska vi se vad som döljer sig bakom lucka nummer 8. Ja. Oh, en färgfemma, Camilla. Härligt. Då ska vi se om ni kan komma överens om i familjen vad ni ska öppna för siffror och luckor. Vilken börjar vi med? Vi kör väl nummer 8 där och till börja med. Jag misstänkte nästan det. Tänka sig. Då ska jag smygkika och kolla lite grann. Ja, jag tycker det ser jättebra. Hem och fritid för 50 000 kronor. Möbler. 50 000 kronor. Och det är bara början. Du får fortsätta. Härligt. Vi kör nummer 3. Nummer 3. Okej. Okay. Nej, men det här var väl tråkigt, va? Den var riktigt... Nej, det var ingen roligt alls. Men 50 000 kronor möbler, jag hoppas att du är nöjd med det i alla fall. Ja, jag är jättenöjd. Jättehärligt. Hälsa familjen så gott. Det ska jag göra. Ha det så gott, hej då. Tack så mycket, hej. Det var lite... Tvåans bingo kan bjuda på en temaresa till soliga Bali, där det finns möjlighet att njuta av vacker natur och se några av öns 280 fågelarter. Allt till ett värde av 50 000 kronor. Bland bingosiffrorna finns det även möbler till hemmet för 15 000 kronor. Eller en färsk LED-TV som passar perfekt på väggen i TV-rummet.
Det går även att själv välja vinsten för 25 000 kronor. Eller så blir det bingo på raden bingofinalen. Ja, då kan ni välja vad ni vill i hela världen. För då kan ni gå hem med 3 miljoner i rena kontanter. Yippie! Jajamän! Förutsättningen är som följer för våra kära bingofinalister. En person har försvunnit och tagit sig till finalspelet. Nu ska vi se vem av er fyra som gör det. Stort lycka till ni där hemma också, så stannar vi första siffran nu på en gång tycker jag. Bertil 13. 1-3. Niklas 32. 3-2. Olof 69, 69. Ivar 22, 22. Gustav 48, 48. Bertil 15, 1-5. Ivar 24, 2-4. Olof 62, 6-2. Här ser ni Bali som ni kan åka till om ni vill, men helst om ni har vunnit på bingolott. Bertil 8, enkel 8. Jag har möbler för 15 000 kronor också och en ny TV. Ivar 17, 1-7. Och inte minst bingofinalen. Olof 64, 6-4. Ni kan alltså vinna er plats här om ni får bingo på den raden. Gustav 53, 5-3. Bertil 11, 1-1. Gustav 58, 5-8. Ivar 19, 1-9. Olof 67, 6-7. Får ni hålla koll på de lodrätta raderna också? Där kan ni få bingo. Bertil 1, nummer 1. Gustav 55, 5-5. Ivar 29, 2-9. Olof 61, 6-1. Niklas 35, 3-5. Här har vi Bengt som har redan börjat planera för att snurra på hjulet, misstänker jag. Tagit sig vidare. Ivar 25, 2-5. Niklas 45. Bingo. 4-5. John, bingo. Och det blir bingo där uppe på läktaren också. Men John har tagit sig vidare och ska spela tärning med mig så småningom. Stort grattis vi andra. Vi fortsätter spela och snurra några siffror till på det riktiga bingot. Olof 66. 6-6.
Bertil 12, 1, 2. Och där blev det bingo. Ja, jag säger det riktiga bingot eftersom de spelar med specialbrickor, föreningarna. Helt utanför det ordinarie bingospelet som ni där hemma. Och jag hoppas att många har fått bingo där hemma nu och ringer in på 099 432 32. Förra veckan så hade vi inringare från, jag var det, Västerås, Kumla, Bålsta och Kristianstad. Så jag hoppas att just du har möjlighet att kunna ringa in på 099 432 32. Då får jag be mina föreningar att slå sig ner i soffan bredvid Bengt och njuta av underhållning som kommer så småningom. För jag tänkte börja med att låta ut Du väljer vinsten. Om ni tittar på er bingobricka så har ni Du väljer vinsten. Och det är vinster mellan 50 000 och 100 000 kronor. På bonusnummer kollar ni. Först 50 000 kronor ska jag låta ut på bonusnummer. Och det snurrar i bilder. 1146. Så har du bonusnummer 1146, så väljer du vinst till ett värde av 50 000 kronor. Vi fortsätter på 100 000 på bonusnummer 9107. 9107, stort, stort grattis till er som har vunnit det. Fantastiska julklappar att kunna välja bland dem. Och så vill jag påminna att ni kan vinna en digital kamera. 50 stycken låter jag ut, så det är rätt så stor chans att ni vinner. 099-315-80, digital kamera och en gigantisk fotobok med valfria motiv, måste jag villigt erkänna också. Det behöver inte vara på mig och en julbock direkt, utan ni kan välja andra saker också. Så ring in på 099-315-80, 50 stycken alltså. Procentuellt så är det helt oslagbart faktiskt. Men nu är det någonting för barnen, tycker jag. Ja, nu har ni chansen att vinna barnens julpaket. Det kommer fantastiskt. Tänk dig själv att välja 5 000 kronors värde av leksaker alldeles själv. Håll koll på lotterna nu. Jajamän, nu lottar vi ut och ni kan strunta i serienumret, för det är lottnumret som gäller. Och det är 41 466. 41 466 har vunnit. Så det är några stycken där hemma i stugorna som har vunnit presentkort för 5 000 kronor på leksaker. Återigen, det är snart jul, så det är väl en tanke bakom det, kan jag tänka mig. Och det är ju en massa vinnare här i Bingolotto. Både föreningarna som drar nytta av att ni köper Bingolotter, och förhoppningsvis att vi har många vinnare hemma i stugorna. Och ni kan bara ana hur mycket vinster vi har delat ut sen starten. Sen Bingolottos start för 20 år sedan har ni vunnit vinster till ett värde av 17 miljarder kronor. För den pengen kan du köpa 26 stycken Zlatan och låta dem sitta på bänken. Eller utbilda 340 000 ledarhundar som i gengäld åker gratis på bussen. Eller så producerar du 26 stycken Sagan om ringen-filmer. Eller parkerar din bil i centrala Göteborg i 97 000 år. Eller så köper du 850 miljoner duttpennor och lägger efter varandra i en rad så att de räcker 51 varv runt jorden. Det hade varit kul. Ja, det var mycket information på en gång. Är ni intresserade av Bingolotto och sitter utan lotter, så gå in på bingolotto.se. Finns även välsorterade butiker och föreningarna kan ju stödja direkt också. Ska vi se om vi har några vinnare med oss? Jajamän, hallå, hallå. Hallå, har vi någon med? Kanske någon som har ringt? Ja. Där! Ja, hallå. Hej, vad heter du? Hej, Inga Johansson. Och ringer från? Gullabo. Gullabo, hjärtligt välkommen. Du ska få välja en lucka av mig. Vilken siffra väljer du? 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 9. 2. 2. Då markerar vi den lite försiktigt så. Vi öppnar den på en gång. Jag är väldigt nyfiken att se vad du vinner, Inger, för någonting. Vi kikar. Och det är 12an, Inger. Den här är min favorit. I kväll är 12an laddad med kontantvinster, cyklar, en resa till Teneriffa, 3D-tv, mat, vitvaror och heminredning. Resor till Thailand, Mexiko och Barbados. Sist men inte minst, en Volvo C30 R-Design värd 243 400 kronor. Ja, Inger, här har du en julklappssäck som heter duga. Ja, det tror jag. Då väljer du en siffra och lucka av mig, så får du det som ligger bakom den. Jaha, ska vi ta nummer 8? Kanske. Ja, varför inte? Då vänder jag på den. Ja, vi gör det. Ja, härligt att höra.
Då ser vi, då blir det kontanter, 10 000 kronor! Stort grattis Inger, jag hoppas att det blir både julklappar och mat. 10 000 kronor. Ha det så gott i Gullabo. Hej då! Hej då! Och en till som har vunnit i tvåans bingo. Hallå, hallå! Ja, hallå! Hej, vad heter du? Alva Persson. Som ringer ifrån? Orsa. Orsa, men ni har snö. Vi har fått lite snö, ja. Dryga decimetern. Åh, härligt. Du ska få välja en siffra av mig. Ja. 1, 3, 4, 5, 6, 9. Vi provar med 3. Vi provar med 3. Vi markerar den lite försiktigt. Sådär. Aj, jag är så nyfiken, Alva. Ska vi ta och öppna den på en gång? Ja, vi gör det. Oj, tv och hemmabio till ett värde av 20 000 kronor. Du kan välja att plocka tv-apparat eller dvd, stereo. Ja, du ser på bilderna. Ja, det låter bra. 20 000 kronor, Alva. Det låter fint. Stort grattis. Tack så mycket. Hej då. Hej. Så här i vintermörkret kanske en resa till Egypten för 15 000 kronor lockar i treans bingo. För den som hellre trivs i storstaden finns det även en weekend till Paris för samma summa. För den hemtame som vill byta ut vitvarorna i köket finns chansen att göra så till ett värde av 10 000 kronor. Eller vad sägs om en ny soffa till tv-rummet för 15 000 kronor. Då kan ni sitta skönt tillbakalutad och titta på den ständigt glade Jan Bylund. Ständigt glad, det är ju vad man tackar i alla fall. Nu ska vi se vilken förening som tar sig till finalspelet. Nu ska det avgöras. Lycka till. Lycka till ni där hemma också. Så stannar vi första siffran i treans bingo. Bertil 8. Enkel 8. Gustav 51. 5-1. Niklas 32, 3-2. Gustav 48, 4-8. Ivar 26, 2-6. Niklas 33, 3-3. Ivar 25, 2-5. Olof 62, 6-2. Till 15, 1-5. Gustav 57, 5-7. Niklas 34, 3-4. Här är vi i Egypten. Till ett värde av 15 000 kronor. Och en systemkamera dyker upp också. Samtidigt som Ivar 24 dyker upp. 2-4. Olof 69. 6-9. Kaffemaskin och en soffa fladdrar förbi också. Och en Parisresa. Olof 72. 7-2. Ivar 16, 1-6. Gustav 47, 4-7. Bertil 6, nummer 6.
Ivar 19. 1-9. Olof 66. 6-6. Niklas 37. 3-7. Niklas 38. 3-8. Olof 74. 7-4. Vi får bingo i lokalen också, trevligt. Ivar 21. Nu tror jag ni överdriver. 2-1. Bingo. Och där blir det bingo för Tony Kungälv. Stort grattis, du har tagit dig till finalen. Vi fortsätter snurra fler siffror så att ni får bingo där hemma också. Bertil 7. Nummer 7. Niklas 45. 4-5. Och där blev det bingo. Och ni där hemma som har fått bingo, passa på att ringa in nu. 099 432 32. Jag hoppas och tror att ni vet vilka luckor som finns kvar. Och grattis Tony, du har tagit dig till finalspelet. Mina damer, mina tjejer, tyvärr, ni blev utslagna. Men tack för att ni kom hit och tack för att ni ställer upp. 5000 kronor går till respektive förening. Och de är absolut värda en applåd. Absolut. Tack Nina och Matilda för att ni ställer upp. Och lycka till framöver också. Och ni som inte har fått bingo ikväll, var inte ledsna för det. På Bingolotto så finns det ju bara vinnare. Så nu är det dags för finalspelet. Alla med lott som inte har fått bingo kan ringa in på frispelet. 099 315 45. Vi har en färgfemma kvar, vi har fritidsresan och så har vi några andra härliga luckor som jag vet. Det är Bingolottos vårresa inte minst som ligger bakom en av luckorna faktiskt. Så att ring in på 099 315 45. Men nu ska vi ta ytterligare ett steg närmare julen. Vi har härlig stämning här i studion och nu är det dags för den alltid lika julstrålande Amy Diamond.
Amy Diamond, mina damer och herrar. Tack så mycket, Amy. Men nu treans bingovinnare. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Gunborg Eriksson och ringer från Sala och är väldigt hes. Ja, du är väldigt hes. Ja, jag har en... Är det vädret som har ställt till det, eller? Nej, det är väl någon förkylning och något barnbarn som har smittat mig, kanske. Ja, ja. Men det ska inte hindra dig från att välja en lucka i alla fall, Gunborg. Nej, det är inte alls. Det ska bli kul. 1, 4, 5, 6 eller 9? 5 tar vi. 5, då markerar vi den. Sådär. Ja, hur har helgen sett ut annars då? Har du försökt vila rösten eller? Ja, vi har nog suttit framför tvn och tittat på skidor och hostat och harklat. Ja, du såg inte Nobelfesten då? Jo, visst. Den är jag glömt, det är klart jag gjorde. Ja, ja, ja. Man är ju mest intresserad av klänningarna och vem som pratar med vem. De är så tjusiga alltså. Ja, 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 visst. Då ska vi se, Gunborg, vad du får vinner bakom lucka nummer 5. Ja. Och färgfemman. Det var jätteroligt. Jag hörde någon i bakgrunden som skrek åt dig istället. Ja, det var någon annan. Då så, då ska du få välja siffror här. Jaha, då fortsätter vi med 16. 16. Då kikar vi lite grann på den. Jättebra. Kök och mat, 15 000 kronor. Får du fortsätta? Ja, och sen tar vi 5. Nummer 5. Okej. Okay. Inte någon grön nu. Nej, men titta på rackaren att det var en gröning där också. Men så otroligt tråkigt, tycker jag. Men 15 000 kök och mat för det i alla fall. Jag hoppas att du är nöjd med det, Gunborg. Ja, det ska jag vara. Ja, vad härligt. Ha en trevlig jul nu och kurera rösten ordentligt. Ja, det ska jag. Ha det så gott. Hälsa gubben i bakgrunden. Ja, det ska jag. Hej då. Ja. Jajamän, det var lite otur tycker jag ändå på färgfemman. Ska se vem vi har med oss nu i telefonen. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Marianne. Hej Marianne, som ringer ifrån? Enköping. Från Enköping. Ja. Då ska du välja en lucka av mig. 1, 4, 6 eller 9? Då ska vi se. Jag tar nummer 6. Nummer 6, då markerar vi den. Sådär. Ja, är du idrottsintresserad, Marianne? Måttligt. Måttligt? Ja. Ja. Men du är prenumerant i alla fall? Ja, min gubbe. Alltså, är det gubben? Vilka hejar han på då? VSK Sport. Västerås? Jajamän. Jaha. Är det bandyn eller hockeyn han är intresserad av? Bandy och fotboll. Jaha, okej. Okay. Ja, vad trevligt. Men det är du som får ringa in i alla fall. Ja. Ja, ja. Törs han inte, än en fegis? Kan man säga. Ja, ja. Vad härligt. Då ska vi kika och se vad som dör sig bakom lucka nummer 6. Spännande. Ah, du får ta med gubben till Turkiet i alla fall. Wow, härligt. Det är Bingolottos vårresa, Marianne. Ja. Och den här grabben och den här tjejen följer med också. Linda Bengtzing, Arvingarna och så det här stjärnskottet. Lotta Engberg är på plats också. Härligt, härligt. Sol och bad, god mat till ett värde av 24 000 kronor, Marianne. Alla tider. Stort grattis. Och hälsa fegisen i bakgrunden där. Det ska jag göra. Ha det gott, hej då. Hej. Och Bingolottos vårresa avgår den 28 april tror jag. Är man intresserad av resan kan man gå in på bingolotto.se och kika och följa med. Jag ska också ner några dagar och spela bingo med er som följer med där. Så det ska bli jättekul faktiskt. Men nu, jag glöm inte bort att ringa in på frispelet. Nu vet vi vilka luckor som finns kvar. Vi har härliga fritidsresan. Vad har vi mer? Vi har Lanzarote kvar. Vi har några riktigt goda resor kvar. 099 315 45. Om du har en bingolott men inte fått bingo. 099 315 45 alltså. Fritidsresan är ju ett guldkorn. Men nu tycker jag att vi spelar finalspelet. Ja, det blev herrarna som tog sig vidare. Så är det. Ni ska vara hjärtligt välkomna. Vi ska spela tärning. Och jag ställer den där ni ska lämna tärningen. Den av er som först får 11, eller närmast under, på högst 3 kast blir den som vinner. Får du över 11 så är du tyvärr utslagen. Och Bengt, du fick bingo i första spelet så du får inleda. Varsågod. Okay.
Varsågod. En tvåa. Jan. Varsågod. En fyra. Det var bra. Det var fyra. Tony satsar väl på sex då förstås. Varsågod och vän. En etta. Då blir det John som har fyra. Som sitter i förarsätet. Förutsättningen är som följer. Du kan inte bli utslagen. Får du en sexa så har du 10, vilket i och för sig är väldigt bra. Varsågod. 3. Du har 7. Bengt, varsågod. Du sitter också säkert. En sexa når du som mest till 8. Varsågod. 3. Du har 5. Ni är försiktiga generaler. Varsågod. Dubbel etten, det här var. Då ska vi se, då är det John som har 7. Och nu börjar det bli lite spännande. För får du en 4 så har du 11 och miljonhjulet är ditt. Men 5 eller 6 är utslagen. Vad gör du? Nej, jag kör. Du kör? Ja, det är riktigt. Allt för spänningen. Då ska vi se, då är det en 4 som gäller för en 11. Varsågod. En 4. Jajamän. Stort grattis John. Tack så mycket ni övriga också för att ni kommer och spelar och för att ni ställer upp med Bingolotto och förhoppningsvis drar nytta av oss också. Ni blir inte lottlösa. Ni får blomster och 10 000 kronor till er respektive förening också. Hoppas att de kommer till nytta. Och John, vi syns lite senare när vi ska stanna miljonhjulet till någon lycklig vinnare där hemma. Ja, de är värda en stor applåd. Ja, och nu har ni 1 minut på er att ringa in på den här digitalkameran och fotoboken. 50 stycken vinnare har chans på det. Och vi har 1 minut på oss. Och numret är 099 315 80. En digitalkamera och en fotobok alltså. En tidig julklapp helt enkelt. Bingolotto.se har lite mer information också. Men nu har vi en frispelare med oss. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hej, vad heter du? Jag heter Gunnar Eliasson från Hässleholm. Från Hässleholm, vad trevligt. Välkommen. Tack. Ja, vi har folk som är... Nu får du en spontan applåd i studion. Ja, tack. Aj, men vi har Markaryds stolthet här och så är det säkert... Så det är väl grannbyn, håller på att säga. Men ja, det är ju stort där. Du ska få välja en lucka av mig, Gunnel. 1, 4 ja, eller 9? Ja, vi tar nummer 1. Ta nummer 1. Markerar vi den lite försiktigt. Du är också prenumerant, har jag förstått. Ja, det är jag. Vilka stödjer ni? Ja, vi stödjer inte någon speciell förening. Nej, men det är enkelt att få det hem i brevlådan. Ja, precis. Det är jättebra. Skit man att tänka på det. Ja, vad trevligt. Men ja. Du, då tar vi och kikar vad som döljer sig bakom lucka nummer 1. Ja, och tack. Här har du el för 25 000 kronor. Oj då. Det är nämligen så att du får miljövänlig grön el som den kallas. Och jag vet inte riktigt vad ni har för årsförbrukning, men det ska räcka ett helt år så att ni kan bada och duscha och full värme hemma i kåken. Är det meningen? Ja, det låter bra. Ja, det är väl det. Och just att det är grön el också, det känns ju lite bättre för naturen och hjärtat. Och... Ja, precis. Härligt att höra. Tack så jättemycket. Tack för att du ringde, Gunnel. Tack ska du ha. Ha det så gott. Hej då. Detsamma. Tack, tack. Och sen har vi ju även ringchansen som ni inte får missa. Men jag undrar om det, har vi kameran där nere? Jag springer ner. Ni kan stå kvar med kameran. Ni behöver inte ha mig i bild hela tiden. Det blir så träligt. Så kan vi kika lite grann här så att ni slår igång den så att ni vet om vad ni kan vinna för någonting. Ja, det är jag och teknik, vet du. Jag ställer den här så kan ni se i alla fall att det blir lite ordning och reda så att ni kan... Jag har en massa fina bilder där som vi får väl lägga upp det. Per Dahlberg sänder ju Bingo Lotto Play efter oss. Så att han ska få några bilder av mig så kan ni spela bingo med honom lite så. Men vi har ringchansen. Och där har ni chans att vinna en resa till Thailand. Till ett värde av 30 000 kronor. Och ni kan ringa ända fram till tisdag.
Men vi ska kika först vilka som har möjligheten att få ringa in. Ni ska titta på eran slutsiffra. Udda jämnt eller alla med lott är det som gäller. Så att vi snurrar igång hjulet. Och ni tittar på framsidan på eran bingolott ska vi se vilka som får ringa in. Med chansen att åka till... Vi var generösa, det tycker jag verkligen, nu när det är jula. Alla med lott. Så oavsett vad du har för slutsiffra, om du inte ens har någon slutsiffra på lotten så spelar det ingen roll. Vill du åka till Thailand? Det är betydligt bättre väder här än i översvämningarnas Göteborg. Det törs jag lova. Så ring in på 099 315 70. 099 315 70. Och ni kan ringa ända fram till tisdag. Men nu tycker jag att vi stoppar. Ja, ska vi titta lite grann på, har vi bilder på Thailand? Är det någon som har varit ner dit? Är ni sugna på sol och bad? Ta då chansen och vinn en resa för två personer till Thailand värde 30 000 kronor. Förvänta er kulinariska höjdpunkter, härliga badstränder och ett skönt boende på Hotel Khao Lak Resort. Ring nu och lycka till! Ja, kolla. Och det är till och med blågula parasoll där nere också. Så mycket svenskar åker ner dit. Så passa på att ringa in 099 315 70 är numret till Thailand. Men nu är det dags. Nu ska vi stanna miljonhjulet. Och det är någon av er där hemma som vinner den här summan. Så stort lycka till där hemma. Greppa lotten riktigt hårt. För nu är det dags för miljonhjulet. Ja. Nu hänger allting på dig. Ja, det gör det, va? Ja, det är spännande. Sollefteå. Ja. Det, jag gjorde lumpen där. Och mitt befäl spelar hockey i Sollefteå. Vad roligt. Ja, men man vet ju aldrig förnamn, så det är Dahlberg heter han. Och hade mustasch. Har du någon minne? Alltså, han med mustasch. Det är han med mustasch? Ja. Du visste vem det var? Nej. Nej. Du bluffar bra. Ja. Men Sollefteå är fint. Ja, du, ni får ju i alla fall 25 000 kronor i föreningen. Ja. Vet ni vad ni ska göra för de pengarna? Det går nog in i verksamheten. Ja, det går in i verksamheten. Ja. Ni har ju rätt bra ungdomsverksamhet har jag förstått. Ja, det har vi. Ja. Härligt att höra. Men nu stoppar hjulet ska vi se vad det blir för summa. Håll hårt i bingolotten där hemma. 3 miljoner passerar oss precis. Vi har 1 miljonerna. Nu tycker jag snurrar väldigt fort. Där gick flärpen ut i alla fall. Så nu ska vi se. 3 miljoner passerar oss. 1 miljonare. Vi har 750 000. En 1 miljonare som sagt. Nu får du sakta in. Nu är den 1 miljonare igång. Stopp, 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 stopp. Stopp där. 750. Jajamän. 750 000 kronor. Det är bra. Det var bra stoppat. Mycket bra. Tack så mycket. Och lycka till nu i Sollefteå med verksamheten och allting och hockeyn. Tack så mycket. Och jag ska ta och lotta ut nu. Kolla på era bingolotter. På serie... 4985 och lottnummer 25222. Alltså serielottnummer 4985 och 25222. Stort grattis ni där hemma. Och vem som än har vunnit, kan inte skicka ett vykort så får vi se vem den lyckliga vinnaren är och vart du bor någonstans. Det vore jättetrevligt. Sådär, nu är det färdigt för ikväll. Är ni nyfiken på om ni har vunnit den här digitalkameran och fotoboken? Så ni är ju så pass många, ni 50. Så ni får gå in på text-tv från och med i början på veckan här på sidan 466 eller på bingolotto.se. Direkt efter våran sändning, Per Dahlberg ska spela bingo med er. Vad händer ikväll? Ja, vi får se hur länge jag har röst. När jag vaknade i morse så lät det ingenting alls. Och sen vid 12-tiden så lät jag som Refaat El Sayed ungefär. Okay. Så vi får se hur länge rösten håller. Och om ni kollar på Bingolotto Play på bingolotto.se så ska jag också berätta varför jag har gummistövlar på mig. Ja, det behövs i Bingolotto-lokalerna i dessa tider. Tack så mycket Per. Och missa inte Bingolotto. Det är säsongsfinal nästa söndag. Nisse Hellberg kommer dit. Vi spelar stjärnbingo med extra mycket vinster. Det får ni inte missa. Klockan 7 på 7:an. Helt utan avbrott. Det kan inte bli bättre, eller hur? Ha det så bra nu. Hej då. Hej då. Då får du... Bingolotto presenterades av
Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor, direktcharter till Thailand och Mexiko. Audio och video, hemelektronik i butik och på nätet. Och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet.